spelar den där med Ligge och Knut. Men på bord 1 så kommer vi ha kamp mellan Jakob Dorosinski och Leszek Kucharski. Kucharski är en gammal världsspelare. Han har som bäst varit nummer 2 i Europa. Jakob är vår stjärna här i BFNFS, vår polska stjärna. Jakob vann mot vår sponsor Mikael Lauritsen i kvartsfinal, en majtätt kamp. Medan Leszek Kucharski vann mot Mikael Rydling i majtätt kvartsfinal. På det andra bordet är det Isma Moldovan som vann mot... Det är Isma Moldovan mot Jesper Nedergaard. Jesper vann mot Stefan Widi, en otroligt tätt kamp som gick till 3-set. I Sampa Fibro Tennis så spelar man bäst av 3-set, men det första är 15 poäng. Ett som ska ses som sandpapir-turneringen är att den som vinner finalen som spelas efter semifinalen, den blir kvalificerad till världsmästerskapen som går i London i år. Så det är rätt så gott pris. Tre nationaliteter som spelar i semifinalen nu, det är Island från Norge, Jesper från Danmark och Leszek och Jakob Dorosinski från Polen.
Grosinski vinner det första set i samma semifinal mot Leszek Kucharski på pool nummer 1. Go!